Jonasson lyfter till och en klockren brist och tar i ribban. Vi kommer se på repriten att AIK påverk Ivan Turina faktiskt tar på den här bollen. Det är en fin, fin räddning av AIK-keepern. Nyper till, återigen en fin räddning av Ivan Turina. Men den stora matchvinnaren för AIK blir målvakten Ivan Turina. Det är en bra räddning på Janni Lyskis nick och det där skedde i den 94:e minuten. Ytterst nära att Djurgården tar 3 poäng i premiären mot AIK. Men för första gången sedan 1999 så slutar det här Stockholmsderbyt mållöst. 0-0 på Råsunda, alltså inför 28 000 nivå.
We'll be right back.